Klart. Ett. Två. Kör. Starten går till V5 inledningen. Invändigt nummer ett World of Golf som håller ledningen. Har nummer två Leonas Kaxi på utsidan. Längre ut nummer fem Knaborgs Emil. Dessa tre bredden var de inne i den första svängen. Ett World of Golf leder. Det går två Leonas Kaxi ner i rygg på ledaren. Först i andra spår då fem Knaborgs Emil. Fram som tredje på innerspår nummer fyra Novoset. Ur den första kurvan med nummer ett World of Golf i ledningen är på väg upp för 500 meters passeringen. Halvvarvet på 20,2. I tredje spår avancerar favoriten 6 Freeman T. Porter som kommer att landa utvändigt ledande ett World of Golf med två varv kvar. Andra utvändigt då för 5 Knaborgs Emil. Vi har där bakom som tredje häst i andra spår nummer 11 Tornesol, fjärde utvändigt 7 Discovery Håleryd. Då galopperar ett World of Golf samtidigt som 6 Freeman T. Porter tar över upp till passering för 1000 meter med diskvalificerad nummer 1 World of Golf André Eklund. Varvet på kilometertiden 17,5 med nummer 6 Freeman T. Porter i ledningen följd i ryggen av 2 Leonas Kaxi först i andra spår 5 Knaborgs Emil. Och där bakom i andra utvändigt 11 Tornesol följd i tredje utvändigt utav nummer 7 Discovery Håleryd, fjärde utvändigt 8 Keso. Tittar vi invändigt så har vi som tredje häst på innerspår nummer 4 Novoset. Där bakom i fjärde invändigt 9 Pysen Eme. 6 Freeman T. Porter leder upp till passering för 1500 meter som går på kilometertiden 17,7. Då avancerar nummer 10 Robin K i tredje spår ifrån kön. Samtidigt som 6 Freeman T. Porter går ut på slutrundan 8 Keso med i attack i tredje spår. Först i andra spår 5 Knaborgs Emil, andra utvändigt 11 Tornesol i rygg på ledaren 2 Leonas Kaxi, tredje invändigt för nummer 4 Novoset. 10 Robin K har tagit sig fram som andra häst snett utvändigt ledande 6 Freeman T. Porter. Fram som tredje kommer nummer 8 Keso. Snabbt fram som fjärde 7 Discovery Håleryd. Då pressar nummer 10 Robin K grepp i andra spår här på 6 Freeman T. Porter. 8 Keso framme som tredje. Från kön provar också 11 Tornesol som är framme som femma men har luckat till de fyra första. 6 Freeman T. Porter, favoriten återtar kommandot med 350 meter kvar. Då attackerar nummer 7 Discovery Håleryd i tredje spår samtidigt som klockan ringer för nummer 6 Freeman T. Porter som kommer in för upploppet jagad utav 7 Discovery Håleryd. 6 Freeman T. Porter slagen. 8 Keso tar över. Här kommer 7 Discovery Håleryd. 8 Keso eller 7 Discovery Håleryd. Det är nummer 8 Keso som glider undan här för Åke Svanstedt mot mål. Nummer 8 Keso.
Resultatlopp 4 V5-1 Jehanders lopp. Här segrade nummer 8 Keso och Åke Svanstedt. 2 blev 7 Discovery Holleryd Peter Ingves. 3 blev nummer 6 Freeman T. Porter Konrad Lugauer. Ordningsföljd 8, 7, 6. Segrande Keso är uppförd av Eivor Lindén i Broddetorp. Ägd av Lars-Göran Söderberg med flera. Tränad och körd av Åke Svanstedt som hälsar välkommen fram för prisutdelning. Varsågoda. Jehanders lopp vinns av Keso. Hur känns det att dela ut pris till Åke Svanstedt? Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Har du någon fråga du vill ställa till Åke så spontant? Har du tänkt på hur det är att vara Åke Svanstedt? Ja, det ser ganska smutsigt ut. Ingenting för dig? Nej. Du har snygg skjorta för övrigt. Ja, men nej, det ser lerigt ut. Lerigt, det är det för Åke Svanstedt. Jehanders lopp vinner han i alla fall. Han får en slags gasbrännare och en påse godis. Gratulerar. Tack. Det tog några starter innan Keso vann lopp för dig. Ja, men jag tycker han känns bättre. Nu har han haft lite uppehåll och efter det uppehållet har han känts bättre. Vad har han blivit bättre på? Hur känns han bättre? Ja, smidigare och rappare i steget. Han var lite tung i steget förut. Är det att han har blivit bättre och utvecklats som har gjort att du kan köra barfota runt om nu? Tidigare har du bara varit bak. Ja, vet jag. Jag tror han har gått barfota hos Lars-Göran Söderberg också. Så det är inget nytt för honom. Hur upplevde du det här loppet då? Ja, vi fick ett bra lopp. Det gick undan lite hela tiden så det blev bra. Var det mycket gynnare av att vara kraftig i körning på bort och långsidan? Ja, det är klart. Han är ju stark så det är bra att det gick på. Var det givet att du skulle gå invändigt i sista sväng? Nej, men den är utvändigt tröttnare så kraftigt så då valde jag att gå invändigt istället för att ta tredje då. Och när Peter Ingels utmanade, hur kände du att Keso svarade på hans varningar? Han svarade bra och gick undan säkert. Hur är annars med dig? Bra. Det ser lite smutsigt ut där ute. Ja, men jag tycker banan är bra. Det är inte så smutsigt. Det är inte så tungsprunget för hästarna så det är bra. Var det kul att vara travkusk? Ja, det är det alltid när det går bra. Grattis! Tack! Åke Svanstedt, han vinner V5-1 Jehanders lopp med nummer 8, Keso. Här är segerflerare nummer 8, Keso, tränad och körd av Åke Svanstedt. Spelsiffror lopp 4 är segrade 8 Keso och Åke Svanstedt före 7 Discovery Holleryd Peter Ingves och 3 blev 6 Freeman T. Porter Konrad Lugauer. Ordningsföljd 8, 7, 6 vinner åt 4,17, 4,17.